Hejsan igen. Nästa lilla instruktion. Vi går vidare lite. Vi går till vår blogg. Startsidan. Här har vi som i Barcelona. Här kan vi ändå göra lite ändringar. Man kan alltid skapa ett nytt inlägg som jag sa. Och så kan man gå till något som kallas översikt. Där kan man se de olika verktyg som finns med när man jobbar med sin blogg sen. Det går någon som kallas för layouten. Då har du först en mall. Om du vill ändra den mallen du hade tidigare, så gör du det. Layouten. Komma fram till hur det ser ut på den här sidan. Nu har jag gjort lite grejer som jag redan ville att de skulle bort. Jag kan börja med att plocka bort saker, för de ska vi inte ha där ännu. Ta bort, så ni vet att man kan göra det också. Gadget är en tilläggsapplikation som finns på bloggers. Det finns olika saker man kan göra. Man kan ha Google Plus-knappen, följare i Google Plus, märke för Google Plus och så vidare. Översätt YouTube, bädda in andra hemsidor och så vidare och så vidare. Blogglista och länklista är ju vanligt. Etiketter tycker jag mycket om. Den lägger vi till där ute. Etiketter är ju när du gjort ditt inlägg sökbart. Och jag tycker om att spara det som moln. Spara där, så ska jag visa hur man använder det sen. Spara inställningarna. Och sen vill du skriva lite grann här. Igen. Går vi och skriver ett inlägg. Dag 2 i Barcelona. Idag var det ett fint väder igen. Vi åkte till Camp Nou. Och så vill jag ha etiketter på den här. Och lägga till vad som är sökbart. Jag vill fortfarande att det ska vara Barcelona. Handlar detta om i grunden. Och det handlar om Camp Nou. Och du avgränsar med kommatecken. Och du gör en return. Och sen sparar du. Och sen publicerar du. Kan även att dela på Google Plus om man vill. Men jag vill inte dela detta inlägget just. Jag går på visa blogg. Och här ligger nu mitt senaste inlägg här. Med där, dag 2 i Barcelona. Och här ser vi den nya etiketten. Då blir denna sökbar. Jag har gjort två olika inlägg som handlar om Barcelona. Klickar jag där så får jag upp de två inläggen. Då blir det enklare att navigera och hitta saker på din blogg. Sen kan man ändra hur mycket man vill, som jag sa, med just den här layouten. Det finns väldigt, väldigt många tilläggs gadgets som man kan göra. Men där får ni jobba lite själva.